Okej, vad gäller då val av påföljden skyddstillsyn. Tittar alldeles nyss på val av påföljden villkorlig dom. Och då säger jag precis som jag sa i den där att ja, men om fängelse är föreskrivet i straffskalan, det vill säga att fängelse är en möjlighet och man tänker att ja, det här brottet kanske förtjänar, om vi använder oss av lite slarviga formuleringar här, fängelsestraff, så kan man ändå välja något annat. Och då är det ju då villkorlig dom eller skyddstillsyn eller rättspsykiatrisk vård om man är vuxen, om man är över 21 år, så är det framför allt de här man kan välja mellan. Då sa jag i den föregående inspelningen där att ja, men det kan finnas förmildrande, försvårande omständigheter som gör att man väljer det ena eller det andra. Och det har jag också haft en separat genomgång på. Men vad gäller skyddstillsyn så finns det då ett par specifika saker, precis som vad gällde villkorlig dom, som domstol ska beakta när de väljer skyddstillsyn istället för fängelse. Och den mest betydelsefulla, tror jag, om jag har gjort rätt tolkning, har vi 30 kapitlet 9 paragrafen första stycket. Där det står att om det är så att skyddstillsyn kan antas vara en mer effektiv åtgärd för att motverka återfall i brottslighet, då ska skyddstillsyn väljas. Längre ner i den här lektionsserien så kommer jag prata om syftet med straffrättsliga påföljder och då kommer jag prata om någonting som heter individualpreventiva syften med straffrättsliga påföljder. Ja, det här skulle kunna vara ett exempel på att lagstiftaren i Sverige har velat ge uttryck för just ett individualpreventivt syfte. Individualpreventivt syfte som handlar om att man vill förhindra att just den här personen begår nya brott framöver. Preventivt, framåtsyftande, förebyggande på något sätt. Det ska förebygga att någon begår nya brott. Och individualpreventivt, det är just den specifika individen. I föregående inspelning om villkorlig dom så tog jag exempel på så kallade artbrott där man kanske har mer, man vill avskräcka allmänheten från att begå brott genom att säga att de här brotten ska framförallt ha fängelse som påföljd. Då pratar man om någonting som heter allmänpreventivt syfte med den straffrättsliga påföljden. Det vill säga avskräcka allmänheten istället. Men här handlar det om att på något sätt rehabilitera, återanpassa, kanske avskräcka den enskilda personen från att begå nya brott. Och om man tycker att skyddstillsyn gör det på ett bättre sätt än fängelse, då ska vi välja skyddstillsyn istället för fängelse. Här finns det några exempel också i lagen på vad det här skulle kunna vara, liksom som pekar på att skyddstillsyn är bättre än fängelse. Och det har vi dels då i 39 andra stycket, första punkten. Den dömdes livssituation har förändrats till det bättre sedan brottet. Ja, men när jag begick brottet så befann jag mig på botten. Min fru hade lämnat mig, banken hade tagit mitt hus, allt var skit. Jag knarkade till och från och var alkoholiserad och så vidare. Men någonting har hänt, jag har tagit tag i mitt liv, jag har fått ett jobb till exempel och så vidare. Ja, okej, den livssituation jag befinner mig i just nu, den hade inte mått bra av att jag hamnar i fängelse. Det där jobbet som jag har fått, ja, det skulle jag ju bli av med och så vidare och så vidare. Då kan man tänka sig att ja, men då kanske skyddstillsyn är ett bättre påföljd, för då kan jag ju fortsätta jobba, jag kan fortsätta att må bättre liksom utanför fängelsets murar. Så det kan gå. Andra punkten, samma lagrum. Den dömde vid domen redan genomgår behandling av missbruksproblematik. Ja, när jag döms för ett brott så är jag redan inskriven på ett behandlingshem för min missbruksproblematik till exempel. Och då tycker man att jag har redan tagit ansvar för mitt eget missbruk, det som kanske ledde fram till brottet. Och då är det bättre att jag får vara i det fria och vara på den här vårdinrättningen då och liksom bli frisk, bli kvitt mitt drogmissbruk eller vad det nu är för missbruk som jag har haft. Då kanske skyddstillsyn är bättre än fängelse, kan man tänka. Eller om det är så att man inte redan är under behandling, fast man accepterar att sättas under behandling för en missbruksproblematik. Och det görs ofta, ska jag säga då, när man väljer skyddstillsyn på en ganska relativt sluten
anstalt heter det ju inte, men liksom avskilt behandlingshem på något sätt, där man förväntas vara och där man också ska vara. För annars kan man bryta mot villkoren i sin skyddstillsyn. Så att, det kan vara ganska långtgående konsekvenser trots att man får en till synes ganska mild dom, påföljd i skyddstillsyn, så kan det ändå vara så att man tvingas vara på ett visst ställe, genomgå en ganska tuff behandling till exempel. Så det är nog ingen dans på rosor det där heller. Men det är precis som vid val av villkorlig dom också av intresse huruvida man samtycker till att kombinera domen med skyddstillsyn med det som heter samhällstjänst, det vill säga oavlönat samhällsnyttigt arbete på något sätt. Om man accepterar det så är sannolikheten högre att man får skyddstillsyn än fängelse än om man inte accepterar samhällstjänst. Okej, med detta sagt så kan vi ju inte, bara för att man lider av en missbruksproblematik, så är inte per automatik så att man ska få skyddstillsyn istället för fängelse, utan vi måste ju tänka på de här försvårande omständigheterna. Har det funnits mycket försvårande omständigheter så är det kanske inte aktuellt med skyddstillsyn. Då kanske det fortfarande, trots det här som jag sa här uppe om att det fängelse kanske egentligen inte är det bästa för att jag ska må bättre, det där individualpreventiva syftet. Och finns det försvårande omständigheter så kanske jag ska straffas hårdare och det är viktigt att jag straffas hårdare. Det finns andra syften kring det som vi ska prata om längre ner sen. Och då kanske jag istället får ett fängelsestraff. Och vi ska också, måste också beakta straffvärdet, det vill säga är det ett allvarligt brott? Och då tittar vi på straffskalan och ser vad har det här för straff föreskrivet i straffskalan. Där vi tar ett exempel på att mord till exempel har ett högre straffvärde, där man ska få ett hårdare straff än om man begår brottet misshandel till exempel. Och det var de specifika grejerna kring val av skyddstillsyn som påföljd.